Vi fortsätter här, va? Vi försöker förstå till det, va? Varför vuxna män är starka, ordentliga, gråter. Och kvinnor. Och kvinnor. Ja. Men Per, vad var det Johan du sa om Per när han kom hit? Ja, men, klockan 3:30 kommer han helt upprörd. Och vi undrar vad det var fatt. Men det är ju det där. Ja. Det är kusarna. Vad är det här för de som ni inte... Ni kan inte förstå det. Nej, vad är det här? Det var min röst, eller hur? Ja. Det var ju trav på Solvalla igår också, samtidigt som Prida Amerik. Ja. Alltså, jag skrek så mycket. Jag har aldrig skrikit så mycket i hela mitt liv någonsin. Och jag kommer nog inte att göra det igen. För de som missat det, vad var det som hände, Per? Maharaja. Just. Det svenska utomjordiska väsendet vann Prix d'Amérique, världens största och tuffaste travlopp. Hästen som var nere för räkning. Hästen som är utdömd av halva befolkningen ungefär. Han är slut, han är över, karriären är över. Han reser sig på 9 som en boxare och slår en fet uppercut rakt i fejan på de där franska fantomerna. Och Örjan Kihlström kör sitt livslopp vid världens viktigaste tillfälle. Det finns en bild när Maharaja går tillbaka på väg mot ceremonin med Kihlström bakom. Där han liksom går och krummar lite på nacken så här. Han vet, det är klart. Han vet om det. Han är så inne i det. Han är en unik varelse. Han vet om när det har gått bra, när det har gått dåligt, vad som har hänt och inte. Och de har ju provat 3 år tidigare och inte lyckats. Och nu, som 9-åring, så får han vinna Prix d'Amérique! Jag börjar så gråta. Underbart. Du har ju faktiskt tårar i ögonen. Ja, det är så jäkla. Det var så... Jag är väl en... Kan jag vara en 9 på en 10-gradig skala av hur travintresserad man kan vara? Mm. Det finns ju de som är än värre än vad jag är. Mm. Men för oss så var det här, det var det ultimata beviset på att svensk travsport och det vi håller på med, allting fungerar. Vi är så här jäkla bra liksom. Vem kan inte bli intresserad? Vilken passion! Ja. Ja, för er som inte har förstått det så finns det ett litet travintresse här då. Ja, I'm sorry. Kolla den här snubben alltså. Hur bra kör den här igår? Det var väl skönt att fransmännen fick revansch med Grammy Awards i natt i alla fall. 5 Grammys till Daft Punk. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Förlåt att jag upptog hela slottet. Det gör jag. Vi får våran frans igen, eller hur? Vi går nu. Vi tar det sen, vi fortsätter prata sen. Nu går vi inte. Ha en härlig måndag, gänget. Vi är strax tillbaka.